Vi ska höra Siv Wenberg som är det senaste stora operanamnet i Sverige. En mycket ung sångerska som har gjort en alldeles fenomenalt snabb karriär. Artistically, she absolutely is at the top of the list. So there must be something in her personality which was so off-putting for other people that they would not hire her. Du är nolla, Siv, och inte kan någonting. Uppblåst jävla bondmall, hoppa från timbrå. Tyck vad de vill om mig. Det intresserar mig inte dock. Det är som om man vore persona non grata. Torja! Det är vad de har sett på mig. Från operan, Siv Wenberg. Se de jävlarna alltså. En vacker dag, Siv, kommer du att segra totalt. Och du kommer sitta där uppe. Och dina belackare är långt under dig. De är som myror. Och så kommer du bli. Det vet jag.